Det här är paradrätten med Kodjo Akolor. Var det hela grejen? Ja. Kommer inte någon sån här... Dagens gäst är... Du har gjort bla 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 bla. Nej. Känd från och så vidare. Nej. Förlåt, nej. Hej och välkomna till... Vad heter programmet? Hej och varmt välkomna till paradrätten. Dagens gäst är den eminenta Sofia Dalén, känd från YouTube, men framförallt för hennes otroliga kulinariska kunskap. Vad är det för något du ska laga idag? Nej, jag blir jättenervös. Jag vill inte vara... Jag vill ställa frågorna. Mm, ja, men det är... Men, så här är det. Vi ska laga din paradrätt. Och den är... Det är en ostlasagne. Nej, det är en treost. Three cheese lasagne. Man måste säga det på engelska för att låta tuffare. Three cheese lasagne. Three cheese lasagne. Exakt. My grandmother made it for me when I was young and now I'm gonna make it for you. Jag vill inte säga att det är min paradrätt, men det här är min ingång till tyngre paradrätter. Förstår du? Ja, det här är en introduktion för när du kommer nästa säsong typ. Exakt. Och liksom om... Buff bourguignon. Nej, då skulle jag nog göra en helstekt fläskkarré med mandelpotatispuré och kanske någon sån här rolig svampsås. Men det är nästa säsong. Ja. Svart vinbärsgelé till det också. Åh gud vad gott. Om du hör någon som andas tungt genom näsan så är det där. Vet du vem det där är? Det där är min Kalle. Oj. Mm. Jag såg honom först. Kolla, han blir ju jätteglad när jag säger det. Faktiskt Sofia, alltså all kärlek till dig. Mm. All kärlek till dig. Men. Vad är det här med kvinnohat? Men Kodjo kom först. Men när kom han då? Många år sedan. Jag har inte fått göra det än. Ej! Nej, men 2008 så började jag och Kalle jobba tillsammans med... Ja, på fyran. Mm. Nej, men vadå? Jag trodde vi alla träffades i Melodifestivalen 2019. Nej, jag berättar inte allt för dig, för jag måste också vara lite hemligheter. Mm. Men du kan är så ointresserad av min historia. Men nej, men inte Kalle, men du pratar ju bara om massa jävla hieroglyfer och clown och jack. Hur ska jag veta vad du gjorde 2008, Kalle? Ja, men den gången som Kalle säger så här, men jag har faktiskt ett mörkt förflutet, då menar han mig. Och jag hade önskat att det där mörka förflutna var ännu mörkare. Såg du hur han liksom, han försvann bort nästan? Ja. Var där, kom tillbaks och var så... Du är så vacker och du var också så twinky och ung. Kalle. Åh, så söt. Så vadå var? What the fuck? Nej, jag sa att du är vacker, men du var också twinkigt vacker. Vad är nu twink? Vad är twink? Oops. Kalle har så mörk energi innan du kommer. Nu bara glittrar det i hans små... Ja, vad är twink? Jag tror att en twink är en ung kille. Mm-hmm. Alltså mellan 17 och 25 kanske. Okej, okay, han var en twink. Och vad var det för program? Berätta någon gång. Varför har ni hemligheter? Det var Talang. Jag var Peppe Ings sidekick. Rest in peace, Peppe. Jag skojar bara, jag tror inte att han är död. Nej, det han verkligen inte. Han gjorde ju jättebra insatser i Let's Dance. Hade du börjat på morgonpasset då? Nej, det var så jag hamnade på morgonpasset till slut. Åh, herregud. Mm. Och du är en anledning varför jag ens står i den här branschen, hemma hos Kalle. Hur? För att morgonpasset har gjort att jag ville bli det du är. Nej. Och det gjorde att jag började plugga. Morgonpasset är anledningen till att jag ville jobba med radio. Mm-hmm. När började du lyssna? Alltså jag började lyssna, jag minns lite Martina Thun och Olle Garp, men bara lite så här glimtar. Mm-hmm. Men sen hela Martina Kodjo och Hanna-tiden. Oj! Så att jag har ju mina favoritavsnitt liksom. Wow, vilket är det? Det jag återkommit flest gånger, det är han som var i Nordkorea. Just det, ja. Och när ni pratar om gifter, att allting kan vara giftigt i fel mängd. Ett program som man också lär sig någonting ifrån. Och sen gick jag på Södra Vätterbygdens folkhögskola och hade hela tiden morgonpasset och Melodifestivalen i så här. Är det sant? Ja. Men du lyckades ju göra båda två ish. Du hamnade ju på P3. P3 Star och Mello Online. Mm. Det var alltid något. Ja, men det är ju nära. Ja, jag vet, men ändå så långt bort. Ja, men alltså vi sitter i samma båt. Jag har ju också ambitioner. Men vad har... Ja, du vill bli movie star. Mm. Och det är också så här, det är nära men man är inte där. Nej, men det är också därför man känner en strävan kanske. Gud, nu är jag så jävla ödmjuk. Men jag tycker inte att jag är så intressant. Men varför tror du är här för fan? Och varför tror du alla har önskat dig som gäst? För att jag har lagt upp då och då matvideos på sociala medier. Det har jag aldrig sett. Oj, hånskrattet, Kalle. Nej, men du, älskade vän. Älskling, det är inte därför du är här. Men gud, Kalle, har du sagt det? Vad har jag sagt? Oops. Ja. Hej Kodjo, älskar dina matklipp på Insta. Du är så jävla grym. Kan du komma med och vara med i paradrätten? Ja. Det enda jag vill är att göra bättre ifrån mig än New Kid. Bättre än kycklingadobo liksom. Ja, men jag vill inte behöva ringa min mamma. Vad börjar vi med?
hacka lök. Och det kommer du delegera till mig. Så varför ska jag inte bara börja med det då? Nej, lasagne. Det är tre ostar. Jag gillar three cheese lasagne. Ja, men three cheese lasagne. Jag gillar att experimentera väldigt mycket. Det där var ju lite ryskt. Three cheese lasagne. Jag gillar att experimentera väldigt mycket med mat. Så att jag började med två ostar och sen gick jag upp till tre ostar. Fusion lasagne. Ja, exakt. Let's see how many cheeses we can put in this. Ja. Och sen så kom jag till fem ostar. Och fem ostar, då är det bara en ostlasagne. Då är det bajs och håll igång. Ja, och jag vill säga redan nu att vill man göra en vegetarisk alternativ. Shocker, ta bort köttfärsen. Och addera med någon sån här, du vet, umf eller... Sån här sojafärs. Ja. Jag har faktiskt dåligt samvete för det är många vegetarianer och veganer som har varit så besvikna den säsongen för att alla bara kött. Okej, men annars... Men jag vill inte heller lägga mig i folks paradrätter. Nej. Men vet du, nästa säsong, då kommer jag hit med och göra en sån jävla god vegansk gryta. Så den där fläsksidan blir inget... Nej, men den kommer också i säsong 3. Då så börjar jag med det här. Under tiden så skulle du kunna rib the cheese. Tack. Grejen är så här, i den här så har jag, kommer det finnas getost, vi har mozzarella och västerbottenost. Åh, vad gott! Vilken sida? Benjamin Ingrosso-sidan. Den här grova sidan för de lata, eller den här som folk tror att de ska göra men de inte ska. Vad är den här sidan till för? Den här prickiga? Ja, vad är den till för? Den som var säsongsavslutning som du är ärad att vara nu 2021. Förra året, det var Benjamin Ingrosso. Aha, in your face Benjamin, ja. Ja, träffa honom idag, han är jättesnäll. Ja, han är underbar. Men också in your face. Same, ja. Verkligen. Här blir det mer som ett puder och då kan man använda det mer som en sälta om man inte vill ha cheesy sås. Utan man vill ha ostsmak men inte stringig så här. Var det Benjamin som förklarade det här? Ja. Vet du, han får för lite cred för vad han kan om rivjärn faktiskt. Vadå, håller du med eller? Jag vet inte om jag håller med men det låter rimligt. Det låter rätt. Benjamin han får alldeles för lite liksom, uppskattning för hans... Men får han verkligen det? Ja men alldeles... Alltså jag älskar ju den. Han kan sjunga. Jävligt så mycket. Jag tycker att ni ska slida Benjamin in the DM och vara så här: wow dude, alltså... Grejerna du kan om rivjärn, det... Men ja, men först kolla färdigt på videon. Ja. Vilken sida? Det spelar ingen roll, allt ska ändå bara smälta. Ja, det här är till bechamel. Det ska vara bechamel. Jag försöker ha ett uttal i allting, men jag vet inte, jag bara gissar ett uttal. Alltså, nu pratar ju ni om att ni känner varandra så himla väl, du och Kalle. Ja. Man bara... Ja, okej. Okay. Visst. Är du avundsjuk? Ja! Men vet du, men... inte för att vara sån, men Kalle är lite av en friendslut. Du menar att psykopat typ? Nej, men alltså du vet, Kalle är den här typen av människa som känner... alldeles för många människor. Jag vet. Ja, du vet. Tror du går... inte hur jag fått slå mig in för att hamna i Kalles innersta krets? Man går... Alla hans riktiga vänner hatar ju mig. De kallar mig för slinan och sånt. Är det sant? Ja, så var det ju Kalle. På Mello, när bästa Kodjo ledde med Sardon Finer, Marika Karlsson och Erik Saade. En härlig kvartett. Verkligen. Kalle som in Mello-debut. Det var ju också SVTs mångfaldssatsning. Och vi vet ju alla hur det gick. Året efter det var det... kritvitt. Men jag skulle också säga att Kalle är väldigt, han är väldigt bra och pedagogisk. Och jag har lärt mig så mycket från Kalle. Är det nu du blir ändå ironisk? Nej, jag är på riktigt, jag menar på riktigt allvar. Men vad har du lärt dig då? När jag kom in i den här branschen. Eller kom in. Jag vet inte om jag är inne än. Jag tänker du jag är nog... Har en fot utanför. Men sluta. Men när jag började jobba med det här. Jag tycker alltid att det är intressant att föra samtal med människor. Det är kanske därför jag jobbar med det jag gör. Mm. Kalle lärde mig mycket om så här, HBTQ-världen och hur det, saker och ting funkar. Och... Nu är du väl ändå ironisk? Nej. Har jag någonsin pratat om HBTQ-världen? För där känner du det utanför, Kalle. Där känner jag. Du bara en fot. Men då blir jag alltså det blir jag faktiskt väldigt glad att du säger. Jag kan ju berätta det du har berättat för mig. Snälla, berätta. Jag gillar att ställa frågor. Och då var jag så väldigt mycket. Jag bara, men hur funkar det? Vart ses ni? Var träffar man varandra? Ja, men du vet så här, väldigt... Ja. Det är samma torkar aldrig tårar liksom. Ja, men exakt. Alltså, det... Ja, men det är samma frågor som jag kan få som så här, vad äter ni för något? Man bara, även mat. Och så här... Firar du jul? Kan du bli solbränd? Du vet, man måste vissa människor... Man måste... Jag tror att en stor del och en väldigt enkelt sätt att bli av med väldigt många så här idéer och föreställningar om människor... Ställ en fucking fråga. Även om det är en dum fråga, våga ställ frågan. Oh. Och också du då som får frågan så tror jag att det bästa man kan göra, som Kalle gjorde, är att inte säga, åh gud, du är så jävla dum som inte har koll, utan bara säga, ja men så här funkar det, eller så här är det, eller så här tänker man. Men vissa blir ju trötta på att vara infocentral. Ja, men vet för dumma du? Frågor. Ja, men vet du, jag tror också att ska vi liksom råda bukt på väldigt mycket tankar och känslor och idéer kring olika människor, ja, så måste man tyvärr till en viss del ta på sig att vara frågecentralen. Men vad sa Kalle då? Nej. Vad var det han lärde dig?
Du måste visa nu att du inte var ironisk mot Kalle. Jag var inte ironisk. Nej, men att jag var så här, finns det preferenser? Han bara, ja, för vissa finns det preferenser. Men liksom så här, jag, men... Nej, bara för att man är bög finns det inga preferenser. Nej, men jag vet inte. Jag bara... Nej, men det... Ja. Ja, men exakt. Och jag och då var Kalle så här, ja, men det klart det finns preferenser. Men liksom så här, det finns tap, det finns barm, det finns mitt emellan. Ah. Och att det han per definition sa var så här, jag gillar inte att definiera vilket som. I slutändan så handlar det bara om att man älskar någon. Den kontakten, ja, är det som är det viktiga. Och det var en sån här insikt som jag, ja, var så här, ha, så har jag inte tänkt på det. Nej. För att man kanske har ett heteronormativt perspektiv. Det har det här och Kalle och jag också pratat om. Och han har lärt mig att vara lite mer vit och vidare i tanken. För det är så lätt att man vill placera in folk i fack. Mm. Men du ligger ju med såna. Du ligger med såna, så du får gärna ligga med såna. Men jag vill bara veta vad du ligger med. Exakt. Men en gay snubbe kanske ligger med tjejer ibland. Exakt. Men det kan man inte få in i sitt huvud. 2008, 21, 12, 13, 13 år senare så har man ju också vuxit och lärt sig mycket mer. Och också tror jag liksom att i slutändan så känner jag någonstans, och det tror jag nog att vi alla mår bättre utav, att säga, bry dig inte om folk. Bra, så Kontro. Är det bra. Vad känner du, Kalle? Vad pågår det just nu? 2008. Jag är ju lite historieintresserad om någon har missat det. Och det är spännande att komma till en ålder där man kan börja se utveckling i sitt eget liv. Mm. Och det var faktiskt en annan tid. Kidsen, inklusive vi, hade lite annat synsätt generellt än vad 20-åringen har idag. Och det är så härligt, för det är mycket mer open, att man är som man är och man har preferenser visserligen, men det behöver inte betyda vem man är. För, och, så, och det tror jag inte du och jag, det dömer jag bara utifrån att vi är födda ungefär samtidigt, att bara för att vi växte upp så tror vi att alla dömer, men behöver definiera vilka vi är. Men det tror inte jag att 20-åringarna gör. Eller det märker jag att de inte gör. Och det är så jäkla härligt att se att det händer saker. Jag tycker inte att det är härligt. Va? Skrämmer jag tycker dig? Att de ska vara tacksamma för den värld som vi med våra känslor, blod, svett och tårar har byggt, så att de kan komma ut och vara pansexual, icke-binära, älska, inte älska. Våran tid var tuff! Det var tufft och det var hårt! Ja! Märks att jag är 40, eller? Nej, men alltså jag tycker... Nej, men alltså, nog för att jag raljerar väldigt mycket. Men jag tycker att det är intressant också med det som Kalle nämner om. Så här, det är, du vet, från ett historiskt perspektiv så har vi kommit väldigt långt jämfört med där vi var när vi var unga. Ja. Samtidigt som man inte har kommit långt nog. Och då tycker jag att det är... För mig känns det roligare att säga den här typen av grejerna. Så här, ni ska vara så jävla tacksamma att ni får välja att vara eller inte vara. Eller liksom, för du tar på dig den. Ja, men för att jag tror väldigt mycket på det. Jag vet inte om det handlar om min bakgrund som komiker. Men jag tror på att man måste provocera för att få sig kunna reagera. För att det ska komma en förändring. Reaktion och... Ja, men det måste finnas liksom en liten provokation. Nu kanske någon som sitter och tycker, vad fan, fuck you, jävla gubbe, sitter och säger att jag ska vara tacksam för att jag lever det liv som jag lever. Vad fan, det har jag rätt till. Ja. Och det har du, såklart. Men ja, sanningen är också det. Utan oss skulle det inte ha hänt. Men ska vi vara lika tacksamma till våra föräldrar då, eller? Nej, gud nej. Ja, men det är klart vi ska. Man bara, nej, men alltså för mig, så långt ska vi inte gå. Ja, men för mig så blir det också det. Jag är ju jättetacksam till mina föräldrar som ändå drog hit. Sen finns ju en annan aspekt där utav andra generations guilt. Och ja, man måste leverera och prestera för att ens föräldrar åkte hit och gav upp sitt liv. Och för att man ska kunna komma till Sverige och dra skämt om. Ja, i det här fallet blir det väl 00-orna, va? Fuck 00-orna. Värdelös generation. Men jag lyssnade på en gammal intervju med dig när du var med i Mello 2019. Ja. Värvet. Gjorde du? Varför då? För att du skulle komma hit, fast jag vet så mycket om dig. Men jag bara, är det något som jag bara vill... Du pratar ju på ett annat sätt i en intervju såklart än i Morgonpasset. Vill att jag ska prata som jag gör? Nej. Nej. Men då sa du att du, på tal om tacksamhet, du bara, jag känner ofta inte så mycket tacksamhet i stunden när jag gör projekt och sånt, eller uppskattning av vad du har kommit. Nej. För att du kan uppskatta det först i efterhand. Men är det så även med din situation där du säger att dina föräldrar kom till Sverige? Och kan du känna den också och bara att kan det komma över dig? Nej, men vet du, I can tell you a story. I can tell you a story. Story! About a boy and a girl. Ja, i det här fallet är det boy och hennes mam. Men skitsamma, vi behöver packa upp oss. Vi håller på och handlar. Jag håller på och storhandlar. Min mamma tillhör generationen som du vet säger. Snåla, tänk på ekonomin. Håll koll på dina pengar. Måste vara. Så, och mamma säger till mig, vet du ens hur mycket de här liksom apelsinerna kostar? För du kan få mycket billigare på det här stället. Och jag säger, mamma, vet du vad? Du kom hit i det här landet så att jag till slut kunde hamna i en position
där jag inte bryr mig om hur mycket apelsinerna kostar. Vet du, jag kan ta 10 kilo apelsiner och jag kommer liksom inte tänka över hur mycket det är. Var detta liten ålder eller vuxen ålder? Vuxen ålder, kanske typ 2 år sedan. Aha. Och då hade du kunnat köpa vilka jävla apelsiner du vill. Ja, men jag kan köpa 6 kilo apelsiner. I don't care. I got watch money. Me, watch ja. Me. Ja, och jag bara, och det är poängen med din resa. Och där någonstans började hon skratta. För hon tycker att jag är väldigt gullig och så här. Det låg en sanning i det av att så här, hennes resa och hennes kamp har ju lett till att jag kan göra det jag gör idag. Jag skördar bokstavligt talat. Jag skördar de frukterna och sen att jag jobbar med det jag gör är väl, jag vet inte hur credit är, men it is what it is. Ja, och det är ju mycket din egen förtjänst också. En annan rolig grej från morgonpasset min, morgonpasset minnen här i paraden. Morgonpasset i Röva idag. Paradrätten. Du berättar om Grace då, din mamma. Att hon översätter ordspråk från sitt hemland till svenska för att lära dig en läxa. Mm-mm. Och vad kan, hur kan det låta till exempel? Min pappa hade en som jag kommer ihåg som var en favorit. Att det var så här typ, du kan inte fylla en skål med mat. För då kommer man ändå vara hungrig. Och då är det så här, det är svårt att översätta ordspråk. Ja, och jag var så här, that makes sense. Over there, ja, but not over here. Ja, och att min kompis, hans pappa hade en favorit, han är iranier. Du kan inte måla en duva är blå. För det är fortfarande en duva. Och man bara... jag älskar sånt. Förlåt, men det skulle vara så kul om varenda person som tittade bara skrev till Benjamin att så här, alltså din rivjärnskunskap är otrolig. Det är en alla sån, måste göra det faktiskt. Ja, men det är en sån här grej som han kommer bli så här, varför? Ja, och skriv inte gång, varifrån det är. Nej, någon gång i en intervju så kommer han att ta upp det här. Ja. Och då vet ni vilka det var som startade det lilla pranket. Då ser vi också om Benjamin kollar på paradrätten som han säger att han gör. För mig så har det väl också varit att i och med att jag har vuxit upp som jag har i Vallentuna. Kära till Vallentuna! När jag växte upp i Vallentuna så var det liksom att Sverige fanns utanför dörren och Ghana fanns innanför dörren. Mm. Förstår du? Ja, ja, ja. Så att liksom då fick man någonstans två olika skolor och två olika värderingsgrunder och två olika kunskaper, vilket gjorde att man hamnade i ett mellanförskap. Det är det det kallas. Trademark! Eller? Och liksom för att koppla tillbaks till liksom hela diskussionen med Kalle, då blir det ju intressant för mig att prata med människor som tillhör, mer eller mindre, varken om man vill eller inte, olika grupper. Eller men vi behöver inte hymla med att människor tillhör olika grupper. Nej. Och det behöver inte ens vara något biologiskt, det kan ju vara en tillhörighet. Socioekonomiskt. Verkligen. Nej, men jag tycker att allt sånt fascinerar mig liksom. Jag håller verkligen med, det är därför jag har svårt när folk generaliserar typ den här... Alla kan bli vad de vill i Sverige för utbildningen är gratis. Man bara, det är inte så enkelt. Här ser vi en tändsticksax med Kalles, alltså Kalles farfar Valdemar Möller som hänger där. Han gillade Le Botley. Och det här är Kalles morfar Stefano Mellariano från Italien. Tre cheese lasagne! Vilken fin konig färs. Är det så man får det? Jag har aldrig fattat. Du rörde konstant i typ 10 minuter. Ja, just det. Ska man beskriva grejer också, eller? Nej, det gör du som du vill, bästa. Bra. Jag skulle också filma det här för flera dagar. Sen sa att jag skulle ha en vecka att klippa. Men sen så ställde Kodjo in. Och nu har jag så få timmar på mig att klippa. Vet du vad, Sofia? En av fördelarna med att vara en offentlig person är att man gör lite som man vill. Det är det som är så jävla vidrigt. Och då kan jag höra mig själv säga saker som... Fattar de vad som pågår bakom kulisserna när vi har bokat... fotografer och teknik och så. Men så fattar man ju att det fattar ju inte ni. Nu vi fattar det bara att vi inte bryr oss. Det roliga är att hon har fortfarande... vi pratar om Sofia Dalén. Hon är ett mellanförskap mellan folket och kändis. Exakt detta nu. För hon beter sig exakt så där. Hon kör ju sitt race. Men hon har så mycket förståelse för bakom kameran. Sluta, Kalle! Alltså, va? Förstår du? Hon har ett intressant mellanförskap. För hon är på väg in och blir en vidrig kändis. Och det är så underbart. Du, Kalle, blir igenkänd vad fan du än går. Och folk ropar efter Kalle så här. Vi älskar din konst, vi älskar din konst. Och han ska leka folket. Du, Kalle, visst att du köpte en... Kan vi filma på granen som gjorde att Kalle fick ett psykbryt igår? För nästa vecka är det dags för julparaden igen. Mysigt, vad får jag göra då? Ja... Så jag sjunga in en jullåt som vi kan ha som en jingle, typ. Jul, jul, underbar jul. Det här är en lyckosam dag. Nix sponsrar det här avsnittet av Paradrätten. Kommer. Kommer snart. Vi har en rolig idé. Mm. När vi myser. Typ att vi skulle ha en liten talkshow, typ.
om ett ämne. Kolla här, du gillar ju Titanic. Och idag. Kan jag få ske den bästa? Och gud, du är så glad av glass det är. Kolla hörni, det är bästa stråket av en... Det ser ut som kolla, men det är väl peanutbutter. Bästa stråket. Säg stopp. Stopp. Säg stopp. Stopp. Mitten av den röda nageln. Eller vad är det för färg? Jag är färgblind. De är ju för fan grågröna. Helga står det här. Helga är ett väldigt spännande namn. Snabb frågesport. Vem var den litterära karaktären Helga Gregorius? Dr. Glas. Ja! Jag var verkligen bara gissade. Jag har inte läst den boken. Prästens fru. Som han mördar i slutet. Spoiler. Vad har jag på namnet Helga? Jag tänker på Helgon. Men det är väl ett namn som betyder helig kan man gissa. Nu gissar du bara, Kalle. Du blir så järv med Nix i kroppen. Kommer, kommer. Man blir verkligen sockerhög av Nix. Fast det inte är något socker. Tack för den här talkshowen, Kalle. Gud vad bra det blev. Gud vad rolig talkshow. Ja. Tack för att ni har kollat. Tack Nix. Tack Nix. Eat me, lick me, spoon me. Och vi kör. Tillbaka till videon. Jag är bra på att sjunga på så här gammal 60-talssång. Förstår du vad jag menar? Ja. Det är mitt jam. Den där kommer bli tonlagd. Tänk dig 50-tal. Alltså jag tror att hade det varit 50-talet, jag skulle varit så jävla enorm. Staffan var en stalledräng. Är den från 50-talet verkligen? Ja, men jag tänker att man sjöng så. Jag trodde det var mer, du menade så lite mer typ Motown eller... Staffan var en stalledräng. Tack kom nu så gärna. Han vattnade sina... Fåla fem, att för den ljusa stjärnan. Ingen dag är sinnesen. Stjärnorna på himmelen är blinka. Subri-dub-dub-dub-dub-ba. Nu ska jag gå och röka weed. Hej, hej! Jag vet inte om man gjorde det på 50-talet. Och till alla som föddes på 50-talet och inte känner att ni inte har rökt weed så säger jag, ber om ursäkt. Det var inte att profilera er som knarkare. Menar du att de ska testa weed, eller? Är det det du står och säger? Gud, nej. Vad fan står du och säger? Kalle i alla fall har släpat hem den här granen från Östermalm. Just det. Fick ett psykbryt. Och nu så tror han att han är en man av folket. För att han har jobbat med sin kropp en gång. Ja! Kändis. Diagnos kändis. Men han äger ju sig själv på ett sätt. Jag vet. Det kanske är det. Det kanske är det man själv saknar, Sofia. Men vi har inte det självförtroendet väl? Nej. Hur kan du äga dig själv? Har jag självförtroende? Ja, men självförtroende har jag. Det är självkänslan som brister. Särskilt sällskap med dig. Nej, vad dumt sagt. Nej, men jag blir så rädd och lite... Nej, jag vet inte. Jag tror att... Du spelar rädd. Allt är manipulation. Mm-hmm. Och om man är medveten om det så kan man faktiskt ha självförtroende och försöka vara en snäll människa. Men jag tror att all social förmåga är en viss mått av manipulation. Och då menar jag, det håller jag med. Jag är medveten om att till exempel viss kontroll över min kropp, kontroll över mina ord, att jag har en hög hållning och så vidare, är makt. Mm. Och så det är egentligen kunskap om hur sociala strukturer fungerar. Mm. Och om man är medveten om att man använder det ibland så kanske man i alla fall inte manipulerar folk på ett negativt sätt. Förstår du lite vad jag menar? Jag förstår det. För det finns något väldigt heligt i att bara vara. Men hur ofta är man bara? Jag är ju inte bara... Du tar ju ett rum, du tar ju varje situation. Mm. Alltså mer försöker. Än vad vi är, tror jag. Ja, och vi är mer spexare, men... Ja, men jag kan märka på mig själv att jag kan slå på och slå av. Ja, men jag vet inte om det är en arbetsskada, men att man kan säga, men nu ska jag gå och göra den här grejen. Jo. Och sen efteråt så kommer jag sätta mig i bilen och så går jag djupt, djupt in i mig själv. Och så sitter man där och bara marinerar. Plus att jag tror att om man vore sig sitt riktiga jag i de öppna rummen, då blir det inte så jätteintressant. Jag behöver en kastrull. Vadå, ska du koka pasta? Nej, just det. Hur länge har hon gjort det här? Ostsåsen. Hon ska, det är en bechamel och det är inte en ostsås. Det kommer bli det. Ja, du kommer göra ostsås. Mm. Nu när vi håller på med three cheese lasagna. More is fucking more. Gud, vilken fin sås. Jag har aldrig sett så här fin sås. Det sa du säkert till alla andra. Nej, jag har aldrig sagt det till New Kid. Mm. Men gud vad gott. Jag kör i samma skede igen. Alltså det kommer ju döda mina salivbakterier. Double fucking dippade du precis. Men det gör man väl när man lagar mat, eller? Nej! Kalle, du hade ett svårt ord innan och jag bara, vad vill du prata med Kodjo om? Och då sa du ett ord som jag aldrig har hört. Vad var det för ord? Vad vill du fråga? Afrosvensk. Skoja! Fast det har med afrosvensk att göra. Uh-huh. Nej, men du pratade, inledningsvis så pratade du om vad jag hade lärt dig. Mm. Och jag minns att vi pratade om
väldigt mycket om ursprung utifrån en mycket större historisk global nivå. 2008 eller? Alltså om man går förbi rasismen som är ett liksom, hur ska jag säga, det är ett civilisationsproblem. Mm. Jag minns att vi pratade mycket om mitokondrie-DNA förr. Mitokondrie-DNA? Ja. Mitokondrierna är väl cellernas kraftverk? Exakt. Mitokondrie är cellernas kraftverk och den har en DNA-sträng som endast ärvs på mödernet. Mm. Och världens befolkning består av en och samma mitokondrie släkt. Har du läst den där, vad heter den? Human beings. Bland annat. Har ni chansen, ligg med honom och lär er någonting. Eller, alltså det fattar du hur många som kollar som eller bara älskar Kalle. Man kan också som... bara ha en konversation med Kalle. Men de vill också ligga med honom. Eller hur, Kalle? Om Kalle vill. Det har ju varit paradet en fans här hemma i lägenheten. Och gett Kalle klaustrofobi. Jag nämnde ingen namn Kalle. Nej, men i alla fall, och det, den genetiska DNA-strängen då ärvs bara på mödernet och det finns bara en utanför Afrika. Mm-hmm. Och det tycker jag är spännande. Utifrån ett framtidsperspektiv, om man verkligen vill förstå idiotin med rasism vid sidan om det självklara, alltså i vårt samhälle och hur negativt det är för oss. Men utifrån ett strukturellt, biologiskt framtidsperspektiv, hur otroligt svaga jag och Sofia är och alla andra 7 miljarder människor på denna jord vid sidan om The African! För ni har en genetisk variation om kanske 20 mitokondriesläkter medan vi har en. Och det har att göra med att vi alla härstammar från samma mamma som lämnade Afrika för 77 000 år sedan. Är det inte så att alla, eller många svenska män kan härledas till 4 original fuckboys? Adam! Nej, men, Judas, nej, alltså de kom, jag tror, Noah, att, jag tror att de kom från, för 50 000 år sedan från Ryssland kom de här snubbarna. Vad sa ni? Ja, men alltså, vet du, de var svarta med blå ögon. What's not the fuck? Eller? Åh! Oh, förstår du? Gud vad du är rolig. Men det är väl ändå... ja, men, kolla in i kameran så som deras blick. Brilliant. Du som de visar männen, fast i en annan kontext. Ja, bara det original. What up, girl? Yo, what's up? You fine? De kom hit och sen tydligen så knullade de... Alltså majoriteten av alla kvinnor som fanns då. Fy fan vad gutt. Ni får gärna googla det sen. Men 80% eller någonting av alla svenska män kan man härleda till dessa 4 original fuckboys. Det är också en tv-serie som jag vill pitcha. Och det ser man också mycket i Paradise Hotel och sånt, alltså avkommorna. Exakt. Ja, jag tänker också på de stackars. Och det är där rasismen börjar, va? Det kommer 4 svarta, blåögda jävlar, fuck everything. Och sen tusentals år senare så sitter det snubbar där och är arga och säger: de kommer hit, de tar våra jobb, de tar våra kvinnor. Och det är antagligen de som tillhör de 15 och eventuellt 20% som inte tillhör the original fuckboys. I solve racism! Jag är lite rädd för den här chevren. Varför? Säg att... inte att du är laktosintolerant. Nej, snälla du. Men det smakar lite fårigt, typ. Inte get. Får. Förlåt? Get. Samma sak, eller? Kalle, kan en kvinna få ha fel i ett modernt samhälle, eller? Utan att en man ska klampa in och rätta henne. Förlåt. Tack, Kodjo. För att du tar min strid och alla andra kvinnor där ute. Du växte upp
på 90-talet mycket. Yep. I din ungdom i Stockholm. Yep. Och då fanns det vissa platser på kvällstid som man inte skulle befinna sig på. Gamla stan. Mm. Om man inte vill bli jagad av skinnskallar. Mm. Men varför var Gamla stan i sånt ställe? Jag har ingen aning. Det var bara något som jag växte upp med att det var så. Så man åkte inte hit? Nej, men vissa områden, när solen går ner så ska du inte befinna dig där. Liksom, fan. För att det är deras område. Usch. Men så som jag förstått det så var det väldigt många ungdomsgäng då. Alltså apropå det här med liksom, tidiga generationer har liksom fört en kamp. Så var det många ungdomsgäng, jag träffat några av dem, som liksom gick ut och aktivt liksom slogs mot skinnskallar. Liksom. Mm. Och fysiskt då motade bort dem. Liksom. Så att det var liksom att de tog plats och sen kommer liksom alla de här blandade grupperna av människor som är etniskt svenska och andra med invandrarbakgrund. Mm. Och liksom fysiskt var så, men ni ska inte äga den här staden. Liksom. Och nu shit. Kan man gå omkring överallt mitt i natten utan att känna sig rädd. Om man det... är man i alla fall. Ja. Mm. Mm. Mm, fast vi vet inte. Det där var väldigt bra med Chevrolet. Alltså... Jo, succé! Ja. Igen! Känner du ostig och härlig den här? Ja, den är så omfamnande. Mm. Det var så... Är det så att den smakar väldigt mycket? Måste man göra köttfärssåsen lite ännu mer ja, men än en vanlig köttfärssås för att det ska gå igenom? Ja, jag la jättemycket tomat på det. Och jag älskar att plattorna ändå är lite al dente. Mm. Mm. Den här blev bra faktiskt. Hur går det för dig, Kalle? Det går så bra så. Och jag skulle gärna vilja smaka lite, för jag är ganska sugen på Kodjo i alla aspekter. Han ska få lite. Han ska få ha min lasagne i munnen. Kolla, nu fick han... Wow. Wow. Det är så här det ska vara. Man ska liksom kunna stirra rakt in i getögat. Jag kommer ta lite till av min egen lasagne. Jag kommer också ta mer. Och fotografen Tobbe, nicka med kameran om du också vill ha snart. Det räcker tyvärr inte, Tobbe. Trist. Jag älskar nu. Ja, oj, det var en ny. Var det så här. Ni måste veta att när man gör såna matlagningsgrejer, det blir ofta väldigt sällan över till crewet. Varför? För att programledare bryr sig inte om människor. Nej, och jag är ju ingen programledare. Och jag är en kvinna av folket. Förlåt, vilket folk? Kändisfolket? Fotfolket. Får man smaka lite? Du? Blås ordentligt innan... Nej, nej, du kommer bränna dig. Och det luktar... Gud, jag känner mig verkligen som en småbarnspappa. Men och att Västerbotten gjorde sitt jävla jobb. Oj. Mm. Visst är den ostig? Visst är den rik, Alia? Otroligt gott. Och att det ligger en hel bit. Mm. Chevre, som du sa. Jag gillar att spara chevre. Chevre. Chevre, säger ni det? Skriv en kommentar. Säg chevre. Vi är i Sverige. Det är pappigt också. Mm. Det här maten. Mm. Är det inte för lyxigt att vara pappigt? Nej. Ja. Det här är ju sån här mat som du ska äta. Vilka pappor förutom min pappa och Kodjo lagar sån här mat liksom? Alla fina, woka pappor som jag. Jo, men. Och det finns det många av. När jag säger pappigt så menar jag att det är... Nej, vad menar jag med det? Jag menar att det känns tryggt heller. Omhändertagande. Mm. Så som en pappa ska vara. Ja, men det känns också... Varför ska barn äta sämre mat än en vuxen? Mm. Alltså. Åh, Kalle, vad fint. Det här var jättegott. Äsch! Kodjo, det var jättegott. Sälta, umami. Det är vissa grejer som man inte kan identifiera. Men sen säger han saker som Västerbotten, då kommer hon ihåg. Ah. Har du sett paradrätten någon gång? Det har du inte. Ja, men jag säger ju att... Vad fan, jag kollar på New Kids avsnitt. Ja, men vet du då vad Kalle har gjort hela den här tiden? Vad har han gjort? Kalle, kila iväg och gör ditt jobb. Just det, kan vi prata om att Kalle redan har en bild på mig i sin toalett? Det är inte du, bästa jag. Filma honom! Filma guilty! Kolla, så jävla skyldig! Det är inte du, nej, bästa. Nej. Däremot, så... Nu är hon borta, så nu får jag äntligen rum och prata själv. Mm. Jag porträtterade dig redan 2008 en gång. Har du sett den? Ja. Ett porträtt. Jag satt hemma. Men det där är inte du. Ser du ut som Kodjo Akolor, eller? Nej, men bara för att du rakade mitt ansikte betyder inte att det inte är jag. Alla kan se det. Oh, jag är naken också! Sen tycker jag ju inte så mycket om det här med att exponera könsorgan och sådana där vulgära saker. Så jag försökte helt enkelt måla bilden av den vackra. Mm. På gränsen till erotiskt vackra. Mm-hmm. Bilden jag har av dig. Uh-huh. Och där finns det också ett inslag av showbiz. Mm-hmm. Och det var där vi senast såg. Mm-hmm. Även om du... Ja, men det är klart det är showbiz. Men det här dansan... Det heter showbiz, men i alla fall. Ja, varsågod. Wow! Åh, jag önskar jag hade den här kroppen. Jag är så imponerad. Jag har ju sett...
Jag tänkte att mer någon blandning av modevisning, mello. Men ändå, there's no business like show, business like show, business like no. Hey, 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 hey. Jag är jätte... Wow, får man... Varsågod. Nej. Du får den här. Du får ta wow. med den här hem. Och kolla, jag har en liten bulge. Oh. Och inte så liten heller. Jävlar. Jag tycker det var jättemycket. Jag gillade smirk, the smirk. Ja, men det där jag har kollat på en bild. Jag kolla, jag gör det på en smirk bild. In i kameran. Exakt, du drar upp egna ögonbrynet. Kan göra den också när alltså, man ska vara lite mer... Rent av sexig. Vet du vad du har? Något otroligt vackert, Kodjo. Det är nog, om man ska hitta det som är särskilt går att definiera som vackert, även om allt är en kombination. Mm-hmm. Du har otroligt vitt. Vitt mellan ögonen. Och det är skön könes. Nej, alltså, det är väl en smakfråga. Jag tycker det är väldigt vackert. Jag kan inte säga några normer. Jag tycker det är väldigt vackert. Till alla er ögonbreddsfetischister där ute, enjoy. Nej, men du är så vacker. Gud, du är så vacker. Jag är lite generad. Bredden på ögonen. Men, alltså. Men ditt skägg har du jobbat på i så många år. Jobbat på? Det här är peak. Det, har alltid, ja, det här är så mycket som det blir, det här är så mycket som det alltså, är. Alltså, hans följetong i morgonpasset i typ 10 år var... Du vägrade raka dig, du blev retad, du blev ifrågasatt. Äntligen men du visste sanningarna. Att du skulle komma in en dag. Ja, en vecka visste jag att man i alla fall i 1080p skulle tycka att det såg ut som en fullt skägg, men IRL så... Men det är det glest? Nej, det är inte det. Det är det, sluta så fel, det är inte sant. Det är inte det. Man ser ut. Framförallt, Kodjo, kan du ju faktiskt låtsas gråta, och det är inte alla som kan. Till alla castare där ute så vill jag att de kollar på det där klippet igen. Vilken drömroll har du om en film som du älskar skulle göra en remake och du skulle få spela en roll? Vilken skulle det vara? Åh gud, det första jag tänkte på var... gud, jag vet inte vad den heter på svenska. Trading Places med Eddie Murphy och Dan Aykroyd. Det var en av mina tidiga komedifilms. Gud, den har... Ja, men jag är gammal. Men den skulle vara jättehäftig att göra. Egentligen allt som Eddie Murphy gjorde som var bra, snuten i Hollywood. Mm. Är han din gud? Nej, men han är anledningen till att jag sitter här idag. Det är för att liksom, jag såg honom och tänkte, wow. Och jag såg dig och tänkte, wow, och därför sitter jag här. Kolla. Ja, och jag... liksom fick träffa återförenas med dig, då lärde jag känna dig och därför är jag här och därför är vi här och därför är det säsongsavslutning av Paradrätten, men vi ska fira jul med två otroligt kända personer redan nästa vecka. Har ni en jingle eller? Nu har vi det. Här kommer Paradrätten med Sofia Dahlén och Kalle Möller. Nej, för han är en skuggfigur i bakgrunden. Nej, du är en skuggfigur, Kalle. Tack för att du ville komma, Kodjo. Tack för idag, hörni. Jag ska äta upp. Du är underbar. We love you. Och vi pussar på ditt huvud. Nu. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera. Vi tack för den här säsongen då. Tack för säsongen. Åh, gud. Tiden, den rinner genom mina fingrar. Det var jättegott. Vi får se om det ligger något recept här nere på oss. Vi, cheese. Spöke här. Usch, för fan. Hej då! Hej. Привет!